Alexander Salin, vinst hemma mot Oskarshamn. Ta oss igenom den här matchen. Ja, alltid den här svåra frågan om man börjar fundera vad som har hänt. Ja. Jag tycker ändå de första perioderna svänger lite fram och tillbaka tycker jag ändå. Mm. Vi har en period där vi anfaller ganska länge på dem och sen vänder de och perioder anfaller ganska länge. Så den första perioden känns som den är rätt öppen ändå. Mm. Det kan gå lite hur som helst. Ja, fan, hela matchen var så nästan tycker jag. Okay, hold on. Det var väl ingen som ägde spelet mer än någon annan. Det gick fram och tillbaka. Ja. Ska vi backa lite? Ni fick in en extra mål så här. Wallin här. Mm. Jag vet inte om han höjde er andra, men du har höjt er rejält nu. Varför? Berätta. Ja. Tycker det har känts bra under hela säsongen egentligen. Vi har väl haft några dippar och så blir det ju. Sen kanske haft någon mer dipp än vad jag är van med. Men så kan det nog bli när man har missat ett helt år. Men det har varit lite frustrerande, men nu känns det som jag känner mig fräsch i kroppen och tycker det är sjukt roligt att spela hockey. Ja, det märks. Du är verkligen inne i den där bubblan nu. Jag tittar på, vi missar ju en god matchen borta uppe i Övik här på grund av jobb här nu i onsdag. Så jag tittar på den idag. Du är ju, står ju verkligen på huvudet hela tiden alltså. Ja, jag tackar. Ja, nej, men det är som jag sa, det känns bra. Jag gillar sådana här lägen. Jag tycker det är riktigt roligt. Det känns som hela laget har ryckt upp sig. Det känns som alla, det ser ut i alla fall som alla har riktigt roligt där ute och gillar läget liksom. Som målvakt då, gäller det att hitta den här bubblan jag pratade om för att liksom kunna spela på topp? Ja, bubbla, det är väl liksom bra fråga. Eller självförtroende, eller vad bygger du på? Ja, det vet jag det. Då hade det väl, jag vet inte. Det är, ibland kommer man in i ett stim där det känns som pucken är badbollar och allt går i slow motion. Sen kan man komma in i matcher där det går riktigt snabbt och pucken känns som en liten nöt. Så det är, målvakt emellan, bollarna är mycket sådana grejer liksom. Svårt att bolla och komma in i zonen. Jag har haft brattarna på mig hela tiden. Ja. Får inte en lugn stund. Så nej, men det är, och sen jag och George har haft ett fantastiskt bra samarbete hela säsongen. Vi kommer är bra överens som helst och nu har Isak kommit in, bra kille, och det är inget problem det heller. Så. Det är, vi är väl målvaktsnördar alla tre. Vi gillar att snacka målvaktsspel. Nördar brukar ni vara. Målvakter brukar vara speciella, stämmer det eller? Nej, det är skitsnack. Det är utespelare som är speciella som åker runt och täcker skott utan man inte ens skydd på sig. Då är det bättre att rösta upp sig. Ja, det är helt sjukt att man kan åka runt sådär. Jag skulle aldrig göra det. Ja, Noel, nu är vi inne i det här stimmet då. AIK hemma på onsdag. Vad tror du om den matchen? Det tar oss ett steg närmare det här slutspelserien i alla fall. Ja, det blir en rolig match. AIK kommer nog alltid att vinna mot oss. Det är länsderby och kommer vara förmodligen ruggigt bra tryck på läktaren. Ja. Och vi lägger det där vi lägger och vi kommer nog